Nej, man kan se en ny video här. Det är ingen speciell video. Det är så att en av mina vänner som har känt väl länge gick bort i natt. Jag vet inte vad jag ska börja. Det är ett video till han i alla fall. Det blir så här. Det har varit en bra, jävligt bra. Vi har varit ovänner till och från, men vad fan gör det? Jag vill tacka dig så jävla mycket för allt du har gjort mig. Det här. Fuck. Så. Videon är till dig. Hoppas du hylls av alla du känner. Du är en av. Jag kommer vara med när du hylls. Bara så du vet. Du är alltid där inne för mig. Så jag vill tacka allt du har gjort. Peace. Peace. Där ser vi nästa video. Peace out.